Kolla. Fin blankpanel. Kopparvägen 21. Ny panel från Stockholms Hissar AB. Elarbetare mellan 2 maj och 6 maj kommer att brytas för hissan och tvättstugan 24 och så. Vi är i Kopparväg 21. Fin motor. Fin hiss. Det är säkert. Korg moderniserat. Ja, det också. Efteråt. Högt till tak som du ser här. Jo, ja. Det har varit korna här förut för att med tanke på trösklarna och gummi. Ja, ja. Jo. Så är det i Finland. Och i Västmannagatan. Korna moderniserat VPN. Ja, VPN.